Hej alla och välkomna till Inderes TV. Jag är jätteexalterad för idag har jag alldeles fantastiska gäster med mig här på programmet Investeringsinspiration. Kvalitetsaktiepodden. Tack. Och det är världspremiär. Ni är alla tre på en gång i sändning. Ja. Så här med bild och ljud. Ja, vi får be om ursäkt. Det är så här vi ser ut. Ja. Hjärtligt välkomna. Tack. Alldeles underbart att ha er här. Jag är ju ett stort fan, så jag är ju lite så här starstruck. Oj, okej. Ja. The pressure is on, så nu måste ni leverera. Jag tänker mer så här Roger Federer och så, men ja. Kul. Ja. Härligt att ni är här. Mm. Vi börjar där någonstans. Vem är ni? Både privat och på jobbet om man säger så. Ola heter jag. Ola, Bor i Linköping med familj. Har jobbat med investeringar i ungefär 20 år. Byggt ett investeringsbolag under den tiden. Och ja, fotbollstränare på fritiden. Marcus heter jag, från Östergötland från början, från Finspång, som Ola. Läste i Linköping, flyttade till Stockholm, har jobbat i finansbranschen i ungefär 20 år. Jobbar på börs, Stockholmsbörsen som det hette på den tiden. Och sen NGM-börsen. Jag har hållit på mycket med informationsregler, hur bolag ska notera och så, informera och så vidare. Kanske märks i podden ibland. Och sen hoppade jag in med grabbarna för 3 år sedan ungefär. Ja, det är jag som är Claes då. Jag kom ju in i den här världen som vi pratar om här 2017. Så jag är ju nybörjare säkert i relation till många av dem som tittar på det här också. Men jag är vd för det här lilla investeringsföretaget. Vi har också då och är väl lead i podden på något sätt. Annars så är jag ju volleybolltränare som alla som lyssnar på podden vet. Jag vet inte vad jag lägger mest tid på nu för tiden känns det ibland. Och sen älskar jag väldigt hård science fiction. Det är väl. Ja, det var en intressant detalj. Det är ju det som, vi var lite så här, hur ska vi lägga upp det och vem ska prata först och vem ska prata sen och jag är inte heller van att ha 3 gäster på en gång men ni är vana att samsas så nu är ni nästan så där väldigt andäktigt sitter ni där och inte vågar ta ton men vi kör. Vi kör. Ja. Och världspremiär, hur kommer det sig? Ja, nej men det är ju podd vi har kört. Och det är där ni trivs? Det är ju liksom, ja, det är ju inte bild så det är ju något annat. Liksom, men jag har varit med i några liksom, bildintervjuer och sådär. Men alla 3, ja Marcus har inte varit med mer än 3 år heller. Så att, och det mesta är väl ändå ljud som vi jobbar med faktiskt. Så att det är väl därför. Och sen när du bjuder in, då vill man ju svara upp. Ja, härligt att ni är här. Ja. Ja, som sagt, jag är ju fan så jag lyssnar på er länge och just den här dialekten också. Den känns ju väldigt trygg. Man är så här. Min egen dialekt är ju inte heller någonting att leka med men jag är lite stolt över den. Jag har förstått att ni är också stolta över det. Så ja, det är vad det är. Ja, det var det. Ja. Så ska man vara sig själv. Men berätta hur den här gemensamma resan lite startade. Ni har ett investeringsbolag och det är egentligen... Ja, det var jag som startade egentligen då tillsammans med min far då för 20 år sedan. Drev det från början med filosofin som egentligen grundar sig i Warren Buffetts filosofi om kvalitetsbolag, värdeinvestering. Vet vad du investerar i, räkna på det. Och det har vi kört med sedan dess. 2009-10 gjorde vi vår första onoterade investering. Och genom åren så har ju det blivit fler såklart. Men ja, och nu har vi ju liksom ett investeringsbolag med nästan 50-50 i värde. Nej, inte riktigt, men nästan. Mellan noterat och onoterat. Ja. Så att det är både och. Men det vi pratar om i podden är ju bara den noterade delen. Ju. Men det är intressant att det kommer fram här. För att det var faktiskt en tittarfråga jag fick. Att vad skulle ni investera i om ni inte skulle vara på börsen? Då är det onoterat som gäller då. Ja, och där var det från början ganska mycket startups. Vilket är ganska långt ifrån det väldigt långt ifrån. Från vad vi köper på börsen. Ja. Men nu skulle jag säga att vi senaste åren har mer svängt över mot liknande bolag som på börsen. Det vill säga lite mer mogna bolag som gör vinst och som växer. Så det är väl tanken. Att ni ska leva som ni lär där också. Där också. Vi hade inte så mycket kapital från början heller. Så vill man ha några procent av ett bolag så fanns det bara startups att välja på. Annars får du ju inte så mycket.
Nej. Om du köper ett mer moget bolag. Så att, men nu har vi ändå vuxit så pass så att vi, där är vi nu. Så 50-50 noterat, onoterat. Jo. Och lite den här dynamiken här, för jag menar ni har ju hållit på då rätt länge, men ni är studiekompisar, eller berätta liksom det här. Nu får någon annan ta. Ja, nej, men Olle och jag känner varandra. Vi växte upp ihop så vi har spelat knattefotboll ihop. Så det går tillbaka ganska lång tid. Sen hade vi alltid pratat om att vi någon gång skulle göra någonting tillsammans också rent affärsmässigt eller liksom jobba tillsammans. Men sen tog det ganska lång tid innan förutsättningarna föll på plats. Så. Så 2021 kom du in i bilden. Ja, precis. Jag har varit i 3 år ungefär. Ja. Men och du... Och, Nej, vi pluggar ju ihop på den famösa I-linjen i Linköping. Så kallade VD-linjen, va? Är det inte så? Ja, de sa det då. Ja. Så det är Gick det bra för dig? Ja, jag var ju tvungen att få vara VD, annars kom jag inte. Så att glorifierad administratör är jag. Nej, så vi pluggade ihop och vi gjorde exjobb ihop. Och vi var ju inne på energispåret ju. Och det var ju där Ola smet ju, men jag blev ju kvar där ända fram till 2017. Innan vi slog våra påsar ihop igen. Och då var det ju åt Olas håll man fick gå, för det var ju han som var den mest framgångsrika. Va? Så får man anpassa sig. Så du anpassar dig till Ola? Ja. Ja. Men hur var den dynamiken? För jag menar, jag har lyssnat på de allra första avsnitten där också. Det var ju väldigt mycket så där att du frågade och Ola svarade. Lite så här... Det var faktiskt lite så podden kom till ju. Ja. Att, och det här har jag sagt förut, men det vi säger är sant, så det är bara att tro på det. Och det var precis så att Ola pratade om aktier på ett sätt som ingen annan gjorde. Han pratade om bolag som ingen annan pratade om. Liksom. En annan hade fått de här inputen, väl de här fikarasterna, och någon kunde säga Egypten tror jag på nu och sådär, sjuka saker. Men alltså Ola var den som jag visste var framgångsrik, tveklöst framgångsrik på börsen med noterade bolag. Och han pratade bolag på ett helt annat sätt och hade en helt annan. Så när jag kom in så var det det handlade om. Och då sa jag, det här borde vi ju spela in. Det här är ju liksom, det här skulle vara bra för folk att få höra. Jag vet att ni hade pratat om det innan också. Ni började någon gång på Sweden Rock där över några öl och diskutera, tror jag. Det var väl Ola som klagade på att det fanns ingenting att lyssna på. Och då sa vi, då får du starta en egen podd då. Och då efter några öl så sa Ola, då ska jag göra det. Så när jag förde fram det här så var ju Ola redan uppvärmd. Vi kom ju igång jättefort med en sån här getimick över något bord där. Så jag tror jag ganska noga i första avsnittet säger att det är Ola man ska lyssna på. Om jag råkar säga något så ta inte det på allt stort allvar. Sen hoppas jag att jag har plockat upp en del under de här åren. Och vi jobbar ju tillsammans nu. Så att... Men här ser man liksom att väldigt sådär, ni är trygga i varandra och ni har känt varandra länge och sådär. Men hur känns det? Då har de ju hållit på ett tag när du kom in sen i bilden då, 2021 eller något sånt. Ja. 100 avsnitt nästan. Eller något. Podderiet var ju överraskningen i avsnitt 100 där. De höll på att tisa det ett tag, så att då blir man ju lite orolig att liksom, förväntningarna skulle byggas upp för stort. Alltså. Men det blev jättebra att komma in, tycker jag. Och folk var så snälla och glada. Så att, det var ju tur det. Marcus och jag har ju bollat investeringar och aktier jättelänge innan alltså. Så vi visste ju att vi hade en snarlik syn på det här. Ja. Så det var liksom inget konstigt att han kom in vare sig i bolaget eller i podden ju. Det föll sig ganska naturligt faktiskt. Ja, så ni var strömlinjeformade? Eller? Ja, på något sätt vill man också ha in någon som inte bara håller med, utan man måste ändå få en dialog, diskussion. Alltså, så det är också viktigt. Man får inte vara för... Nu är vi ganska homogena. Män och hyggligt lika ålder, kommer från Östergötland och Västergötland. Så liksom vi finns många likheter. Men ingen av oss är ju rädda för att säga till. Utan alla säger nog vad de tycker, vilket är extremt viktigt, tror jag. Men det ska ju sägas då att det är investeringsbolag och VD. Och om man tänker den här rollfördelningen för annars då? Nej, jag håller på ganska mycket med handeln. Och väldigt mycket Excel. Du sitter på kammaren. Sen jag bokar bolagsmöten och skriver intervjufrågor och liksom håller i de delarna ganska mycket. Ja. Och ni alla delägare nu för tiden? Det är vi. Ja. Nej, men Ola är ju den som liksom får i slutändan skulle det någon gång vara några jobbiga beslut så får Ola ta det. Det är han som står och faller mest med det här, så att säga. Är det så? Ja, fast samtidigt, jag tycker ändå vi har en konsensus. Vi landar i något som alla kan acceptera. Och jag tycker det känns jäkligt bra också. Jag tror det här med liksom Buffett och Munger, det är liksom ingen slump att det har gått bra för dem. Det hade säkert gått bra för Buffett själv också, men jag tror de blev ännu starkare när Munger kom med. Lite tankespjärn. Men liksom man får utmana varandra lite. Det är väldigt lätt att lura sig själv.
att någonting är bra. Ja. Men det är inte lika lätt att lura. Och framförallt, det var en del i att vi börjar med podden. Det är väldigt svårt att lura tusentals lyssnare. Så då måste du ändå ha på fötterna. Ja, du måste ha på fötterna. Du måste vara lite konsekvent i dina egna resonemang också. Liksom, Och du känner när det inte håller. Ja. Det vill säga, om du berättar något i podden och du känner att det här håller inte. Förhoppningsvis gör du redan när du skriver manus då. Men det är väldigt tydligt att du kan inte ljuga för andra, men du kan ljuga för dig själv. Liksom. Så att, Och vi har ju ganska många lyssnare, så man vill ju inte släppa ett avsnitt och så får man massa mejl om att det här har ni missat. Liksom. Så att det blir ju en del i processen i firman då, att vi går igenom bolagen. Och så kan man dra det i podden. Liksom, så att, det går för det. Nej, men det är ju konsensus. Vi hamnar ju alltid där. Vi är aldrig osams, men däremot så släpper vi ju fram olika typer av case. Så man kan se att någon annan kanske får samla sig lite för att hänga på, så att säga. Just det. Man har sina reflexer. eller så blir de nedskjutna. Ja, vem är det som skjuter ner vem? Det är nog alla som skjuter ner alla, tror jag. Vi är nog ganska liksom skeptiskt lagda allihopa. Så det är inte så lätt att komma dagarna med något helt nytt, kan vi säga. Just det. Okay. Då får man kämpa lite. Så är det lite gubbighet jag hör, eller är det liksom allmänt så här? Riskaversion, i grunden försiktiga investerare, och då är det också svårt med nya case, för du har inte liksom riktigt den här historiken. Så att det är alltid svårare att komma med den typen av case. Det kan bli väldigt bra, men du kanske inte har riktigt samma trygghet och det här. Så, men det händer ju. Absolut. Och det är kul när det kommer nya, för annars ska du bara sitta med samma hela tiden. Ja, och Podden har ju varit fantastisk där. Alltså när vi tar något nytt och vi säger att det här är nytt för oss. Alltså vi får otroligt mycket input. Ofta väldigt, väldigt bra input. Relevant. Ja. Så det har ju varit, så på det sättet har ju podden varit jättevärdefull för oss också. Så det har liksom, poddens roll i det här egna arbetet är att det har fört er delvis samman, sen testade era argument inför varandra och sen ger det också input till själva investeringsprocessen. Och vi får jättemycket tips. Alla vill att vi ska ta upp deras bolag. Ja. Så då brukar man spendera en stund man får in det och se, kan vi skjuta ner det här, det är inte intressant. Eller men det får ni sätta på listan. Liksom. Så att vi har fått in en hel del bolag som har kommit via lyssnarna. Ja, men det är ju Absolut. Ja. Det finns ju ganska många med ganska bred täckning där ute. Mycket bredare än vad vi kan ha. Så. Ja. Nej, men det är ju fantastiskt ju, för då går det ju hand i hand. Nej, men nu måste vi gå in på den här själva liksom investeringsfilosofin. Då. Ni är ju här för att inspirera, det gör ni ju hela tiden, ni inspirerar ju mig. Samtidigt har jag ju också lite det där att alltså, jag måste skärpa er nu när ni är här. Ni verkar ni är så ordentliga, ni är så tydliga, ni är liksom, allt. Vi börjar där nu, alltså vi måste ju dra den här filosofin ändå. Ola, säg nu. Det jag började med var egentligen kasta pil på universitetet i den här IT-håsen. Ja. Det var liksom där det började, och jag hade 10 000 kronor, det gick till 100 000 och sen var det nere på noll igen i princip. Ja. Och någon gång 2002-2003 började jag liksom slicka såren och fundera på om man ändå inte kunde göra det här på något riktigt sätt. Och då fastnade jag i en bok om Warren Buffett då. Flyt liksom. Ja. Men jag gjorde det ändå och kände det här. Och då fastnade jag för det med värdeinvestering. Du ska kunna räkna på någonting. Det vill säga, är det köpvärt eller är det inte köpvärt, istället för att bara gissa om du ska köpa en aktie. Och sen så har jag ju lagt liksom det här med, som Manger kom med, och att det ska vara bra bolag också. Inte bara billiga, utan bra bolag som gärna växer, eller som växer och som är billiga. Så det är liksom där vi börjar. Ja. Och sen väljer man bort allt annat. Och så har man bara den typen av bolag kvar, och sen väljer man bland dem. Det är liksom grunden i... Och det låter ju så himla enkelt. Men välja bort ska inte vara så svårt. Många har svårt för det, men det är ju bara att liksom, visar de inte vinst, växer de inte, balansräkningen är alldeles för svag. Det finns många grejer, men då är det bara att hålla sig borta. Här har vi väldigt brett kriterier. Vi börjar med nordisk marknad ganska mycket. Då har vi kanske 1500 bolag. Sen vill vi bort över 90%. Så vi får inte så mycket kvar. Vi tar ju bort, som Ola sa, om man inte visar vinst, förhoppningsbolag, de försvinner. Vi tar bort de största bolagen, för det är så många andra som följer dem, så vi kan inte göra så mycket skillnad där. Vi tar bort de minsta bolagen, de har inte kommit så långt.
Vi tar bort dem med skakig historik. Så att vi har ju liksom, vi tar bort alla bolag som styrs av liksom ränta och så fastighet och finans ryker. Vi tar bort alla råvarubolag, alla som inte kan styra sin egen prissättning vill inte vi ha, för att vi vill att man ska liksom sköta sitt eget öde, kan man säga. Så att det blir ju till slut en ganska liten kärna av det här. Ja. Och sen så försöker vi bevaka dem och äga dem som vi tycker ser bäst ut för tillfället av de som är kvar, så att säga. Ja. Jag tänker ännu på det där var allt börjar, för vi måste gå in på de här kriterierna lite närmare sen ännu. Liksom, du tog lite smällar i IT-kraschen. Ja. Vad är what's your story? Du sa att du lyssnade på Ola, han var den enda som hade något fiffigt att säga. Alltså, Men- innan jag kom till den här världen så var jag en av Sveriges främsta experter på energisystem och ekonomiska styrmedel inom energisystem och avfall. Jag hade inte tid att hålla på med börsen. Jag hade massor med duktiga kompisar. Men jag satte in mina pengar i fonder. Körde också några lite roliga grejer under ITH-sen. Men problemet på den tiden var ju att det var börsposter och grejer. Så man kunde liksom inte handla vad som helst. Så jag körde lite optioner och sånt där. Sånt som jag aldrig önskar att... Ja, jag gjorde riktigt... Det gick i och för sig bra, men jag hade inte tid med det. Så jag la med det och sen höll inte jag på med det förrän det var fonder och så. Men det här liksom Excel-ingenjören i mig är ju extremt stark. Och det här att använda metod och liksom kunna hålla sig till den. Rama in. Och logik och acceptera system och så är ju liksom, sitter jättehårt i mig. Så det var väldigt lätt att hänga på. Så när Ola sa att nu har jag sett ljuset, så då liksom... Ja. Ja. Nähä då. Alltså, Nej, alltså, min och Olas bakgrund är ganska nedsläktad. Jag började 93, tror jag. ja. Och sen hade vi turen, jag och min far, lite att hitta Nokia då, när de gick över från gummistövlar till mobiltelefoner. Ja, och det gick ju just det, fantastiskt bra. Och sen kom ITH sen, och då hoppade man in i allt som var hett. Och det gick ju fantastiskt bra. Och sen gick det lika dåligt. Ja. Så då raderas ju i princip allting. Och då kände väl jag också att det här verkar ju lite jobbigt. Och kanske ska hitta någonting som är bättre. Och då blev det också på samma bana att det här som är hett och inte tjäna pengar, eller liksom, det är inte där man ska vara i. Sen har jag jobbat på ställen där jag haft placeringsbegränsningar, så jag har ju fått köra fonder också så, under vissa perioder ganska länge. Så. Men det är precis samma bild. Och det är lite som, man behöver ofta bränna sig lite grann. Ja. Det är svårt att ta andras misstag och liksom göra rätt, utan du kanske måste bränna dig själv för att inse Det är vad som liksom funkar. skin in the game. Den som inte har upplevt det på riktigt. Alltså det brukar jag också säga, man kan ju testa i något program eller kamera. Men det är ingen vits. Man måste ut dit och spela på planen själv. Det funkar ju inte annars. Det måste göra lite ont. Det Det är synd. Men för många är det nog så att det måste göra lite ont innan du lär dig något. Annars har du ju inte gjort det på riktigt på något sätt. Men ni verkar ju ha lärt av era misstag då. Ja, det är ju bra. Ja. Det är liksom den andra nivån. De bästa lär sig av andras misstag. Vi har ändå lärt oss av våra egna, kan jag tycka. Ja. Ja. Och sen delar ni med er på vägen. Nu går vi tillbaka till kriterierna, för de är liksom just det här. Inga råvarubolag, inga fastighetsbolag, ni håller er helt borta från large cap också. Nej, inte längre. Och det har väl också att göra med att vi har blivit större och större. Så att lite large cap börjar komma in nu. Men vi försöker ju att mid cap, large cap och kanske några övre delen small cap sådär. Vinstutveckling. Ja, den är viktig. Nej, men vi tittar ju på, vi vill ha stabil lönsamhet. Och det kommer ju ofta in en massa frågor. Ja, men hur bedömer ni produkterna? Vilken moat de har? Hur pass bra de är och så vidare. Då säger vi ganska tråkigt ofta att det är det vi försöker se i historiken. Ja. Har ett bolag haft stabila marginaler i 10 år, så kommer de förmodligen ha det 11:e året också. Och om de då kan visa att de kan växa, och vi ser att när vi läser rapporter så att det ser ut som att kunna fortsätta fungera, ja, men då är det nog ganska troligt att det kommer ett bra bolag nästa år också. Och det är liksom det som är kärnan, att hitta bra bolag, och sen försöker vi tajma dem. Vi är ganska aktiva investerare, så att vi försöker ju i vårt universum äga de 15 bolag som vi tycker är bäst just då. Utefter vad de säger om framtiden och hur vi bedömer framtiden och så vidare. Men då väljer vi bara i vårt universum. Och det här som lite grann skiljer, tittar vi på många andra investerare så hittar de alltid möjligheter i något tips, eller någon säger någonting, man ser något snabbt, ja men du ska kasta in det. Det gör ju inte, utan vi håller oss ju generellt sett i det vi kan. Och det är det som är vi vet ju också alltid vad vi tycker att ett bolag är värt. Det är definitivt de bolagen vi äger, men även de bolagen som är allra närmast av störst intresse just nu. Det vet vi ju varje dag vad vi tycker att den ska vara värd. Och det är ju kanske inte så viktigt egentligen för att veta när man ska köpa, men det är otroligt viktigt att veta för när man ska sälja, för det är det som är det svåraste ju. Så det är den absolut största styrkan i den här metoden. Att vi ganska osentimentalt säljer när
när vi ser att vi har ingen säkerhetsmarginal, eller margin of safety pratar vi väl ofta om. Eller potential är det väl snarare det vi räknar på. Det finns ingen potential kvar. Bara några enstaka procent. Varför ska vi tro att någon annan ska ta det här vidare? Vi tycker att bolaget är rätt värderat nu. Då säljer vi det. Och sen vet man ju att ofta finns det ett momentum där som har gjort att aktien har hamnat där den har hamnat. Det är inte så att hela världen har sett det vi ser plötsligt. Nej, för då hade det... Ja. Så då kommer den ju naturligtvis gå förbi det här. Och kanske gå upp 50% till eller något sånt där. Och det är ju helt ointressant för oss. Vi har ingen aning om varför den ska vara värderad så. Vi visste bara att vi tyckte att den här bolaget utifrån vad den gör, det här är rätt värdering. Och sen då när alla blir deppiga igen för att den kunde inte leverera på det här fantastiska, vad det nu var, uppe i molnen där. Då sjunker den ner igen och då kanske den sjunker ner så vi ser att vi har bara 30% potential igen och då köper vi. Så vi hamnar ju väldigt ofta i samma bolag. Och det är ju det som är liksom intressant ur min synvinkel. Och tack för att du säger det där, att köp är ju kanske lättare då än sälj. För det är ju, jag vet inte om alla delar din uppfattning, men så tänker jag just det här att det där köpbesluten ni har era kriterier och sen just att ni bildar er en uppfattning om vad det är gängse värde, säger man så på svenska egentligen. Kan man säga. Motiverat värde. Motiverat värde. Vad man kan motivera för sig själv. Och sen liksom när det sticker, att ni faktiskt gör det där säljbeslutet också. När det går över er gräns. Det där är ju intressant för att det här, ni är ju aktivare i er handel än vad man kanske skulle kunna tro först. Vi försöker ju att inte lära ut och vara för aktiv. Framförallt om man nu har ett heltidsjobb som inte är att investera på börsen, så tror vi faktiskt många kan förlora på att vara för aktiva. Ja. Och det ska man ju påpeka. Det ska man påpeka. Och ni sitter ju... Vi jobbar med det här heltid. Ni jobbar heltid, ni har dessutom olika roller, ni bygger modeller. Det är ju väldigt svårt att efterlikna någonting sånt om inte man har möjlighet att ägna sin... Nej. Ja. Och väldigt många har ju ett annat jobb. Ja. Och sen så försöker man förränta sitt sparkapital på ett bra sätt. Och då tror vi att man inte ska vara för aktiv. Utan då har vi lyft fram buy and hold strategi som ett väldigt bra exempel för många. Där man köper bra bolag när de är rimligt värderade och sen håller de bara. Att inte sälja. Och det har ni ju också exempel på med olika portföljer. Men just er egen, och det är ju där som jag är faktiskt imponerad av det här arbetet. Om man tänker då, hur går den här processen till riktigt i praktiken? Ni har det här investeringsuniverset då, som är Norden. Sen stort fokus på Sverige är det ju ändå. Och sen ska de fylla alla de här kriterierna. Och sen skapar ni en uppfattning om det här värdet då, som ni är beredda att betala. För hur många aktier på en gång har ni då i portföljen? Vi har väl Excel-ark för 150 kanske, men vi följer väl 80 väldigt noga. Och sen är andra som kan komma lite in och ut, lite beroende på vad som händer. Sitter ni alla tre med och screenar 80 då hela tiden, eller är det mest? Det är väl lite uppdelat sådär. Men så har vissa bolag som vi är lite bättre på, men vi diskuterar med alltid. Som vi sa, vi tar ju inga köp- och säljbeslut bara för någon tycker någonting, utan då diskuterar vi att vi tycker det allihopa. Sen har vi en massa Excel-ark som är speciella för bolagen. Sen har vi ett annat ark där vi har i alla innehaven och så läser vi in kurserna, så vi får en dynamisk ranking av bolagen hela tiden. Då. Men som Ola brukar säga, när man screenar, det är inte alltid de som man kanske ser störst potential i just nu som är de som är bäst att äga. Då, så att säga. Utan det handlar ju om lite vinstmomentum, hur ser det ut i bolagen och sådär. Så att även om det ser bra ut på kort sikt, på lång sikt kanske inte bra på kort sikt. Så att säga. Och om vi litar på våra gissningar. Det är ju ganska tydligt ibland att det ligger ett antal bolag där uppe där vi säger att herregud, det här ska ju upp 100%. Varför köper vi inte dem? Nej, vi litar ju inte ett skit på det. Vi tror inte att vi ser hela bilden. Ja. Det är lätt för svårt. Ja, det är för svårt. Marknaden vet ju saker här som vi uppenbart inte vet. Och då, så ibland kan ju för stor potential är ju skrämmande naturligtvis. Och det tror jag har väl visat sig genom åren. Att då kan det ofta vara så att man helt enkelt har missat någonting. För det är ju vi hela tiden. Ja, men det gör ju alla. Man är ju bara människa. Men det är bara, vi äger ju sällan mer än 20 bolag om vi ska titta på hur många vi äger åt gången. Jag vill inte vara inne på det. Vi skulle önska att det räckte med 10, men det gör det ju aldrig, utan man hamnar där någonstans mellan 10, 15, 20 någonstans. Ja. Nu för tiden med 15 till 20, va? Ja. Och sen försöker vi äga dem som vi tror mest på, helt enkelt.
Ja. Så att, vi kan ju också sälja ett bolag, det kanske inte har hänt någonting men det fanns ett bättre alternativ. Just Då det. kan vi ju sälja. Ja. Eller så händer något i bolaget att det går sämre eller så vidare, då säljer vi också. Så att, men det handlar mycket om prognostisering. Och det är det här som vi får in mejl till podden. Ja, men hur räknar ni ut värdet framåt? Ja. Hur räknar ni ut prognoserna? Det tänker vi aldrig säga. Nej. Nej, men det går ju inte att räkna ut så, utan det går handlar inte om att räkna ut hur mycket ingenjörer man än vill vara. Ja. Ja, det handlar om bedömningar. Du tittar ju, du läser all information om bolagen, du följer conf calls, du läser intervjuer, du läser branschmedia och så vidare. Så försöker du bilda uppfattning om vart är det här bolaget på väg? Hur kan resultatet bli? Och här är erfarenheten viktig och det är det som är jobbigt för de som hör av sig nya och säger hur ska jag göra det här? Jag tycker det är jättesvårt att beräkna det. Ja, det var svårt, men det kanske varit lättare om du hade följt i 10-15 år ett bolag. Och är det ett stabilt bolag som har följt länge så är det ju större sannolikt att du liksom har lärt dig kanske vad som är viktigt i just det bolaget. Och det är det där som är nyckeln. Och det här försöker vi följa upp nu ganska noga. Hur pass nära ligger vi när rapporterna kommer? Och märker vi att vi alltid ligger långt ifrån, då kanske det var för svårt för oss. Då kanske vi ska ta bort det bolaget istället. Just det. Så ni stämmer även av med er själva och hur ni klarar av att hantera analysen av det bolaget. Så att Exakt så. Ja, Vi- det ska passa in på det sättet också. Ja, det är jätteintressant. Vi går ju igenom det här i avsnitt 108 faktiskt. Så vi gjorde ett nytag där när Marcus började. Så kände vi efter ett tag att nu måste vi gå igenom det igen. Så där pratar vi ganska mycket om det, men det är ju ingen stor skillnad på det vi gör och om man tittar på en grundlig analys i affärsvärlden till exempel, eller någon sån här, eller som ni gör. Alltså, det är samma grejer och vi tittar på färre grejer än vad de flesta gör. Men ni gör egna kassaflödesanalyser? Nej. Nej. Jag har ju skrivit uppsats om kassaflödesanalysen så jag vet liksom, svårigheten med den. Ja. Och det är att du gör jättemånga antaganden jättelångt i framtiden och du kan vara helt säker på att de är fel. Och eftersom de är fel, då blir det fel input i modellen och då kommer svaret vara fel. Alltså, kassaflödesanalysen tycker jag funkar i scenarioanalys. Du kan se hur blir det om det blir riktigt bra eller hur blir det om det blir jättedåligt. Men det här värdet du får ut som man ibland ser, det vet man kommer vara fel. Så att vi tror inte på att göra för mycket antaganden. För antaganden är svårare i sig och gör man för många då kommer de garanterat vara fel. Så vi försöker hålla det lite lättare, lite färre antaganden. Men att få dem rätt. Liksom. Just det där, att, som ni ofta säger, att det gäller hellre att man kan ha lite fel under vägen men inte totalt fel. Ja. Det är kul att du gjorde examensarbete på kassaflödesanalys. Alltså. Ja, och då blev det inte att jag lärde mig att bli övertygad om att det här är det enda sättet utan kanske tvärtom lite så. Just Visste vi om det när vi... Nej, jag läste också anställda. när man läste om Buffett, första böckerna, det är ju lite det här att han har gjort många investeringar mer på servett. Det ska vara så uppenbart ett bra bolag till ett bra pris. Så att du behöver liksom inte lägga in alla de här små parametrarna utan det ska vara så uppenbart liksom. Ja, att hålla det så enkelt som Enkelt, möjligt. ja, enkelhet. okej. Ja. Men det där, om man tänker där då, nu har vi talat ganska så här hårda parametrar, samtidigt är ni alla liksom väldigt vän av pilotskolan och det här liksom skin in the game. Hur tolkar ni in den biten? Sen just det här med starka varumärken är någonting som i alla fall du, Ola, har lyft upp flera gånger att du gillar det. Så att hur lätt är det att bli för där då? Om man, jag menar, okej, man har den här, man ramar in det med de här stränga parametrarna och sen finns det ju alltid den andra sidan. Jag tycker att vi börjar alltid i historiken. Är den bra, då visar du ändå att det här är ett bolag som har bra produkter eller tjänster. Någon vill köpa och de vill köpa mer och mer och bolaget tjänar bra med pengar. Då tycker vi ofta inte att det är så viktigt att vd eller styrelse äger jättemycket aktier. Okej. Utan faktiskt det viktiga är att bolaget levererar. Då visar det ju att ledningen gör det bra. Sen gillar ju vi verkligen ledningar som är ärliga. Och där, jag skulle säga att vi lägger mer vikt vid ledning än vid ägande. Okej. Och ledning då att man liksom berättar hur det är på riktigt. Många pratar mer om det positiva för närvarande, även om det knappt finns något positivt, än att berätta om svårigheterna. Det är ofta det man vill höra. Buffett har väl också sagt att du behöver aldrig ringa mig om det inte är problem, för då vill jag veta det direkt. Och det är lite det vi verkligen vill veta från ett bolag. Vad är problemen här? Ja. Hymla inte med det. Göm inte det någonstans i text. Eller säg det kanske inte alls. Det är ju värst då. Och sen lyft fram några bullets på första sidan om bra traction i vår kunddatabas. Det är liksom något som är ganska specifikt. Alltså liksom,
perifert. Kanske inte man vet inte hur viktigt det är, men siffrorna ser kass ut ser du sen. Men det som står på första sidan är positiva grejer. Jag vill gärna veta varför det går dåligt. Och de ledningarna gillar jag ju. Ja. Generellt de som verkligen berättar varför det går dåligt. Ja, och lyfter upp relevanta saker. Relevant, ja precis. Så man kan jämföra med andra. Ja, och framförallt deras egen historik. Ja. Okej, nu är det så här. Varför har det aldrig sett ut så här förut? Är det något som har hänt på marknaden? Är det något som har hänt i bolaget? Och då vill man gärna att de förklarar det. Att men vi har hållit på med en intern jobbig process här. Eller marknaden har förändrats. Men vi tror att det kommer tillbaks. Och sen kan man bilda sin uppfattning själv då. Det härligaste är de här som kan göra både och, som James på AQ. AQ Group är ju ett bolag. Ja, som kan lägga ut någon bild på en tårta med en raket på när han tycker att nu har vi gjort något riktigt bra. Sen läser du vd-ordet och det handlar bara fy fasen vad det är jobbigt. Det tycker jag är skoj. Ja. Det är roligt att AQ har haft flera vd:ar, men de har hållit i det där. Det kanske sitter mer i bolagets DNA än ledningens då. Att liksom på något sätt vi ska vara ärliga och berätta plus och minus. Och det är liksom, vi vill ju veta också, vi vill veta vad som har gått dåligt och varför. Det brukar jag håller på med funktionsregler mycket. Alltså, rabbla inte siffrorna. Siffrorna har vi sett. Vi vill veta varför ser det ut så. Vad ligger bakom vad det som har hänt? Beskriv vad det är för någonting. För då kan man göra någon sorts bedömning, men är det en tillfälligt eller långtgående? Så att det är tips till alla ledningar där ute. Berätta varför det ser ut så i rapporterna. En tydlig kommunikation. Finns det någon som ni skulle vilja ge bakläxa till? Jag har ju i podden lyft upp Hexatronic. För jag tycker, och det kan man lyssna tillbaka i podden, men det var ju lite analytikermassage. Man informerade om orderingången när det gick bra, men man tog bort den när det gick dåligt. Det är ju typ exempel på. Vi brukar säga i podden, när bolag slutar redovisa en siffra, det gör man inte för att det går bra. Så det kan man ha lite upp. Liksom så. I senaste rapporten så sa man att det var effektiviseringar som höjde marginalerna, men man har ganska tydliga säsongsvariationer så att man höjde inte marginalen mer än vad man brukar göra. Man gräver inte så mycket kabel på vintern. Och så vidare. Man har dålig information om företagsvärde tycker jag. Så det finns ju bolag där ute som har potential att förbättra sig kan man säga. Läser ni alla samma rapporter eller brukar ni dela upp dem så att ni följer specifika bolag? Vi har ju en viss uppdelning. Men de bolagen som vi äger för tillfället, då brukar vi in allihopa. Men de som vi bara bevakar för potentiellt ägande, det är kanske den som har hand om det mest, tar hand om så att säga. Just det. Sen brukar jag följa väldigt mycket konfkåls. Jag transkriberar alla konfkåls. Och då säger folk, men det kan du få automatiskt via Quarter. Men det är ju som i skolan när man skriver anteckningar inför ett prov. Om du inte skriver ner det själv så kommer du inte ihåg vad som sades. Det försvinner ut till de andra. Och jag känner lite likadant där faktiskt. Det händer någonting när man sitter med pennan i handen. Men det ganska mycket blir annorlunda när Marcus kom in. Då fick vi också möjlighet att dela upp det mer. Och Marcus är ju den som gör mest analys och räknar på bolag och följer konf-calls och sådär. Innan dess var det ju, vi hade inte möjlighet att följa lika mycket bolag. Och de som inte var intressanta riktigt för närvarande tappar man lite för man hann inte följa dem. Men nu är vi ju lite snabbare på bollen om det är något som dyker upp igen. Det är det som är fördelen med att följa många fler bolag än de du äger så att säga. Dyker det upp något som helt plötsligt ska kicka ut något av dem du har va? Så det är ju en resursfråga också. Det är ju den här optimeringen där. Men det där är ju intressant och det där just att efter en tid så lär man sig också hur vissa vd:ar pratar och hur vissa bolag liksom det här är det de tar fasta på. Är det någonting som faller bort i den retoriken så att säga, då brukar man dra öronen åt sig. Men att det där är en intressant del. Men det var just att du sa att det är mera ledningen än själva ägandet. Absolut, för oss är det det. Ja. Det är aldrig negativt om ledning och styrelse äger mycket aktier. Men historiken tycker jag oavsett om de äger mycket aktier eller inte, om historiken är bra i ett bolag, då är det ju bevisligen välskött. Och VBG är ju ett sådant exempel på ett bolag med väldigt lite ägande i ledning. Men där bolaget har en jättebra historik. Ja. Så att då väljer vi inte bort det på grund av det så att säga. Hur mycket träffar ni bolagsledning? Så annars, ni lyssnar mycket på konf-call och följer med, men brukar ni... Vi har ju en del bolagsmöten och det har blivit lite mer sedan jag kom in. Mycket mer. Men nu har vi ju gett lyssnarna en möjlighet att nästan delta. För de här intervjuerna vi gör dem väldigt likt hur vi har bolagsmöten. Så intervjuer, liksom, frågorna är
väldigt likt när vi har bolagsmöten. Här har vi ju såklart en nytta av podden då. Det är lättare att få möten med bolag när man kan hänvisa till podden så att säga. Så att, och det är mycket lättare när elektroniska möten, när det inte måste ses. Så vi försöker ha så mycket vi kan. Men bolag kan ju inte ha det heller i tysta perioder och så det blir, och sen i rapportperioderna då är vi fullt upp. Då ska vi få läsa rapporter. Ja. Men ändå intressant att ni bjuder ju in där i er egen, att ni är väldigt generösa i er process liksom. Att ni bjuder ju in oss alla andra och liksom, men det blir ju lite av en win-win för alla för att med den här informationen. Sen vi bjuder in bolag som vi tycker är intressanta och försöker ställa frågor som vi vill ha svar på, så hoppas vi att det är sånt som lyssnarna tycker är intressant också. Hur mycket feedback får ni på det? Sådär. Ja, nej, men de flesta tycker ju att det är bra, säger de. Men det är möjligt att de som inte tycker det är bra kanske inte hör av sig. Det är svårt att säga, men vi tycker väl också att det kommer ut en massa bra information. Men som vi hade nyligen en intervju med Kopparbergs. De är ju väldigt kortfattade i rapporterna. Så vi skulle säga att i en sån intervju kommer det ut väldigt mycket mer information än vad som finns tillgängligt innan. Sen är ju podden, många funderar på varför gör ni podden för? Vad är drivkraften? För många tror alltid att man ska tjäna någonting på det. Och visst, vi tjänar ju på det i form av att vi får case kanske och så. Men i grund och botten var det faktiskt att vi skulle lära oss. Vi skulle piska oss och följa fler case. Men att vi faktiskt ville lära ut ett sätt att predika mer ett sätt att investera som vi tyckte alldeles för få hade. Mer bara nå ut med det budet. Alltså försöka ändå få in lite fler på den här typen av investeringsstrategi där man räknar och köper bolag som visar vinst. Det var faktiskt en av men många tror att man alltid har någon baktanke, men det var faktiskt eller hur Claes? Ja, men Buffett har ju alltid varit extremt generös. Ja. Det vore väldigt märkligt om inte vi skulle vara det. Det går liksom inte att försvara ens. Alltså hade inte Buffett varit så generös hade inte vi suttit här idag. Så då måste man ju ändå försöka lite tycker jag. Och hur mycket Buffett ändå är ute och talar. Han är i skolor. Liksom det hade inte han behövt göra. Men han vill ändå på något sätt. Tycker han har kommit på ett sätt som är bra att investera. Varför då inte dela med sig av det? Och då brukar folk fråga, men då blir det ju fler som konkurrerar om de här objekten. Men Buffett brukar alltid säga, det har liksom inte hänt på mina 60 år här jag hållit på, eller 70 år. Snarare att det blir mer och mer pengar som inte tänker. Trendföljande strategier, indexfonder och så vidare. Så att, nej, det är bara att dela med sig om man hittar något som man tycker funkar. Det tycker jag är jätteintressant poäng det här med att marknaden, de klagar ju på att marknaden blir rationell för det är så mycket indexkapital och så vidare. Den rationella investerarens bästa vän är att andra är irrationella. Jag brukar säga det, om du ska gå ut och köpa en aktie, vem vill du köpa? En indexfond som säljer på grund av att jag fått uttag i fonden eller något, eller vill du köpa Vola? Jag vet ju vad jag väljer. Ja, precis. Men jag menar, det är ju alltså just att Buffett är ett sådant här genomgående tema liksom, och en inspiratör. Men andra, jag menar här, ni hämtar en bok åt mig, Howard Marks också. Det vet vi alla som lyssnar på podden. Alltså, finns det, och sen Lynch kommer in emellanåt. Finns det andra? Nej. Det är så tråkiga. Vi har verkligen funderat, vi visste ju att du kanske skulle ställa den här frågan. Jag har ju men jag älskar ju Daniel Kahneman. Jag tycker att vill man liksom lära sig något om hur vi människor funkar och hur vi tar beslut och så ska man ju läsa hans. Den finns väl Tänka snabbt och långsamt på svenska. Thinking fast and slow. Och han är ju som person att vara så smart och kunna förmedla sig på det sättet. De är inte så jättemånga. Nej, det är sant. Så därför så tycker jag att den är... Och det är mer liksom filosofiskt plan. Liksom och allt är grundat i vetenskap och han har liksom konstruerat sådana sjuka experiment genom åren. Geniet är ju vansinnigt att lära oss om hur vi funkar själva genom det här. Då liksom. Så han är ju en inspiration för mig. Och jag vet inte, ni har hoppat över honom. Om vi tar investeringar, jag tycker det räcker ju med Buffett, Munger, men ta båda dem då. Ja, för Buffett själv blir ju lite mer... Han är ju lite mer enkelspårig investering medan Munger lite mer livscoachen känner jag. Även om Buffett är ute och predikar mycket goda saker. Så de två i kombination. Lynch på temat
tillväxt, bra investeringar över tid och sen Howard Marks. Har man de 4 som förebilder, det räcker ju. Det behöver man inget. Jag tycker då har man väldigt bra på fötterna om man läser dem. Och vi är nog inte de som läser mest finansböcker. Nej, absolut inte. Där ute. Nej. Men jag är väldigt förtjust i den boken som du fick där. Ja. The Most Important Thing. Den är uppdelad i en massa olika kapitel där alla är the most important. Och vilket ju är motsägelsefullt. Men det är lite grann så att det är lite komplext många gånger. Så det finns många viktiga parametrar att titta på. Men han går igenom på ett enormt bra sätt. Utanför ekonomi så har jag nog Roger Federer som jag nämnde förut som en förebild, för jag är väldigt intresserad av tennis. Bra människa verkar det som. Ja. Och en bra vinnare och förlorare. Nu har han inte förlorat så där jättemycket. Ja, jag tänkte... men även när han förlorar så är han väldigt stor, tycker jag. Ja. Schysst. Ja, men kan man säga då att är drivkraft, men någonstans måste ju drivkraften också vara liksom, eller vad är den där ultimata drivkraften? I podden, ja, förstås, och i det här så att dela med sig och liksom... Glädje. Det ska vara kul. Det ska vara kul. Det är nog den allra viktigaste drivkraften. Dock är pengar viktigt för att kunna göra det vi håller på med. Ja. Hade vi inte haft några pengar så hade man inte haft ett investeringsbolag att driva ens. Nej, det är det inte. Så det är ju... Men vi tycker det är roligt att bygga ett bolag. Men det är ju inte kronorna egentligen, skulle jag säga, som är drivkraften. Utan det är att vi tycker det är kul att göra det. Och vi trivs att jobba med varann. Podden, så länge vi tycker den är rolig så kommer vi göra det. Men det är glädje och att ha kul som styr. Ja, håller ni med där alla? Styra sitt eget liv. Styra, absolut. Vi pratar lite grann om att det ska vara ett mål att inte vilja gå i pension. Ja. Det är ett uttalat mål, så det ska ju vara kul. Bra mindset. Den gillar vi ju. Ja. De här FIRE-människorna som vill sluta jobba. Vi är lite annorlunda där, skulle jag säga. Ja, mer att vi ska tycka det är så roligt att jobba så att vi inte vill gå i pension. Ja. Så lite annat tänk där, skulle jag säga. Men vad är de roligaste delarna? Ja. Allt är kul. Nej, men jag är grundintresserad av börsen. Ja. Och när man är där så blir ju hela finansmarknaden fascinerande. Ja. Och det som är bra med finansmarknaden är också, det blir så många andra delar. Samhället i stort påverkar också, så du blir ju ganska allmän intresserad av det som händer, för allt påverkar börsen. Men att då få jobba med sin hobby är ju fantastiskt lyxigt. Ja. Så att, men sen är börsen, det är ju lite spel också. Är man lite sportintresserad och så här, det är ganska kul om man hittar någonting som ingen annan har hittat och så visar det sig att det stämmer, eller du får rätt i liksom. Det här var ju faktiskt något helt annat än vad marknaden trodde och så här. Det är ju en tillfredsställelse i sig. Så den tävlingsdelen är ju ganska... Ja, den är... Jag går med på tävling där. Du får inte säga att det är spel, vet du. Nej. Men sport är ju faktiskt en gemensam nämnare för många. Mm. Eller någonting med så här resultatinriktning när man drivs av någonting sånt. Det som jag tänker här, det är ju inte alltid roligt. Nej. Nej, jag ska... Ja, även förlora, även gå... Det som inte går bra är ju på något sätt en del av det här. Det hade inte, hur kul är det att alltid vinna? Nej, men då lär man sig ingenting. Då lär man sig inget, och dessutom får du aldrig den här känslan av vinst eller förlust. Så att du måste ju göra fel ibland för att det ska bli kul över tid, skulle jag säga. Även om just de tillfällena inte är jätteroliga, så är det en stor del i att det är kul. Och så vet man ju att allt kommer inte bli rätt. Nej. Det finns ingen som har allting rätt. Det har aldrig hänt. Nej. Men lite vad vi är ute efter också, när du är fel så ska du sälja direkt. Och inte ligga kvar i den. Utan sälj och gå vidare till något annat som ser bättre ut. För alla kommer att ha fel. Ja. Men om man tänker här då, just man ni har då jättemånga bolag som ni hela tiden följer, och så sätter man ner massor med tid på något visst och tänker att det här ska vi ta in härnäst. Och sen hur känns det där? Nej, men de här fyller inte alla kriterier. Eller liksom att sen inte köpa. Eller de är kvar där. Hur känns det så? Eller någon pläderar för ett case och sen måste man bara hålla igen den. Här har vi lite fördelar av podden. Ja. Jag ska inte säga, då kan vi ta det i podden, brukar jag säga. Vi går igenom, samlar på massa information och så kommer vi fram till att det här är nog inte riktigt för oss. Så säger vi det kan vara intressant att köra i podden och berätta ändå informationen vi har fått fram. Så då har man liksom en avsättning för informationen som man har samlat in. Vi lämnar av alla dåliga... Nej, men man kan använda podden lite grann för att känna att men jag har inte gjort det i onödan, för jag kan ändå liksom förmedla ut information och hittat, så att säga. Ja. Och sen ser vi det som att det var inte rätt nu.
Nej. Nej, det är klart att man kan upptäcka ett stort flå i ett bolag. Så det här kommer vi aldrig vilja investera i. Det blir man inte ledsen för. De är ju skitglada att man hittar det där. Och då får man Så bara... kan vi ta bort det bara, så behöver vi inte tänka på det förrän det och det kanske måste hända. Och då släpper vi det. Det är ju en positiv grej. Ja. Men däremot är det klart att man går in i något, man har lite förhoppningar, men vi är inte, du pratade om vi var lite gubbiga, alltså vi är lite krassa sådär, är vi inte det? Fasen, det går rätt fort alltså. Det är sällan du har suttit mer än 3 timmar när du inser att det här är nog inte på väg åt det hållet jag skulle önska. Sen gör vi oftast klart det, skulle jag vilja säga. För att det är också viktigt att jobba i sin process. Ja. Och så mycket tid kostar det inte. Och vad är det värsta som kan hända? Du lär dig mycket om ett bolag. Som sagt, vi gillar ju bolag. Tycker det är kul ju. Så nej, det är inte så smärtsamt. Jobbigaste som finns tycker jag, det är ju när man verkligen tvingas sälja ett bolag man verkligen gillar och som har varit med länge. Eller det här, alla blir så glada när bolag blir uppköpta. Ja, det är kanske en kort grej. Du ser, den kommer sticka upp 20% idag, men sen blir det lite som en tomhet. Ja. Man är liksom, jag kan så himla mycket om det här bolaget. Jag tycker verkligen om det här bolaget. Jag tycker om bolagets produkter, för man lär ju sig med tiden och sen, och jag blir uppköpt dessutom. Så när Swedol försvann första gången, det var ju ingen... Det var inte, vi firade inte på kontoret då, även fast vi hade kämpat med dem i flera år. Och vi fick rätt. Många andra hade ju liksom inte tyckt så, lite den här tävlingen. Men det var inte så stor glädje för att de försvann från börsen där. Sen kom de ju tillbaka då. Finns i Aligo på ett sätt kan man säga. Det var ju kul, men så det är jobbigare. Sälja kan vara jobbigt. Tillbaks till glädjen är ju för mig mycket det här att analysera och hitta bolag. Det är roligt. Sälja är aldrig roligt. För det är många som tror att men då måste du bli jätteglad när du tjänar så mycket pengar. Nej, sälja är aldrig kul. Då är det bara mer att du får en påse pengar som du ska hitta något nytt i. Och det är då den drivkraften sen att göra analys. Då börjar det bli roligt igen när du ska screena, välja och analysera bolag. Men just sälja är ju mer bara, det är bara något du gör. Snarare att det är lite tråkigt. För framförallt om du säljer för att det har blivit dyrt. Ja. För det är ju ett bra bolag du förmodligen gillar som du inte äger mer då. Ja. Så sälja är nog, precis som Claes säljer, det är nog det tråkigaste. Det är tråkigast och svårast. Ja. Men sen det roliga är att analysera och hitta bolag. Nya investeringar. Ja. Men samtidigt så har ni era kriterier för sälj då. Och ni får gärna liksom pinpointa det där ännu. Alltså margin of safety ska ni ha vid köp och sen när det ändå når... Säg när det här säljbeslutet kommer sen. Ja, det är väl egentligen 3 olika. Det är väl, antingen om det uppnår det här motiverade värdet. Ja. Då finns det ju förmodligen något av de här 100 bolagen som du följer som ändå borde se bättre ut. Ja. För du tycker ju inte det här är billigt längre. Så det är ju en anledning. Det andra är ju om ett bolag underpresterar kraftigt mot vad du har gissat. Eller att det händer något i bolaget som får dig att omvärdera hela caset. Då säljer du kanske ofta med förlust. Är inte säkert, den kan ju ha gått upp i, men liksom, det är ju andra anledningen till att du säljer. Och den tredje är ju faktiskt, även om du har en margin of safety men du har ingen likviditet och du hittar något som är bättre. Som ska in. Det händer ju inte jätteofta faktiskt, men det händer framförallt när i börsras eller det har varit börsras, det vill säga portföljen är smockfull och du känner att det här ser nog väldigt tufft ut framåt i den här marknadssituationen kanske. Och så köper du något, även om du har en margin of safety på 60%, så säljer du och köper något annat. Så det är väl de 3 faktorerna som gör att du kan sälja egentligen. Men jag tänker det är svårast där när man bolag, allt har gått bra och det ser bra ut, att värderingen har bara dragit iväg. Ja. Liksom. Då säger du hej då, men du kan ta in det vid ett senare skede. Då. Men ofta har vi ju, går det verkligen bra och det inte går för fort. Nu tycker jag nu på senare har det blivit lite långsammare igen på något sätt. Och då får vi ofta chansen att uppvärdera. Då får vi mer info, kanske till och med kan få en ny rapport som visar på något annat. Så även om marknaden blir lite mer positiv så kanske vi blir ännu mer positiva och då har vi ju kvar. Så då får vi ju följa med och det är ju därför vi kan sitta ganska länge i bolag på väg upp. De är ju de finaste resorna, det är det roligaste ju. Absolut. Att liksom vi får ligga lite före.
Det är skoj. När nya rapporter kommer så Ja. skriver man helt enkelt upp prognoserna och skriver upp det motiverade värdet och då kan man vara kvar fast kursen går upp så att säga. Men det är ju svårt att sälja och det är något som många har svårt med för när det går upp och alla är glada, varför ska du sälja då? Det ser ju jättebra ut. Det är ju bara det att det brukar ju gå i cykler det mesta på börsen liksom. Och då säger modellen att vi ska sälja så får vi göra det. Vi får lita på modellen. Och det är ju det som är styrka då också. Men just det här, ni tackar ju nej till väldigt mycket då. Så, ja, men så är det. Ja, och vi är väl lite tråkiga där, för många ser ju möjligheter överallt och vi ser ju risker överallt. Lite grann. Så vi är ju inte de här som springer omkring och letar nya saker, spännande saker, det heta saker. Vi tror ju att väldigt många skulle må bra av att kanske inte köpa det som alla pratar om hela tiden. Utan att kanske liksom gå på det lite tråkigare. Ja. Och där kommer vi in på det här med risk också. Och det här, någonting som ni har sagt just att det riskjusterade avkastningen är ju liksom då. Men vad tycker ni är de största? Du sa där att du tycker att folk ska hålla sig undan det, vissa grejer. Men jag menar, ni är också såna här, ni talar mycket om det här med risk just också. Att belåning och annat sånt här. Vad är ert förhållande till risk annat än att ni... Jag kan tycka att på universitetet så lär man ut att volatilitet, det vill säga att priserna rör sig, det är risk. Och så kan man räkna på det i en sån här value ett riskmoment, en sån modell. Och det tycker vi är helt fel. Risken är att du har fel. Rakt av. Du har gjort antaganden som inte håller, liksom, du tror att bolaget är något de inte är och det funkar inte. Det är ju risken. Så det ska man försöka komma ifrån då. Då finns det ju inga jätteenkla lösningar mer än att ju längre du har studerat ett bolag desto mindre risk blir det att du gör fel. Lite tråkigt svar. Ja, lite tråkigt men ändå. En risk som, vi har inte pratat om den så mycket, men alltså, att betala för mycket är en stor risk. Du kan ju köpa ett jättefint bolag, men kostar det för mycket så då kan det ju vara otroligt fel ute. För det där bolaget kan fortsätta att leverera och sen så blir nyktrar marknaden till lite. Och då kan ju gå ner kanske hur mycket som helst om det handlar grejer som på P100. Det spelar ingen roll hur bra det rullar på, hur fint det bolaget går. Blir marknaden sansad någon gång och inser att vi kanske ska lägga det här i någonting där vi kan få lite mer direktavkastning eller något sånt, då sitter du där. Så det är ju en stor risk att köpa saker för dyrt. Och 2021-2022 var det verkligen, det var otroligt vad många som ändå tyckte P50 till 100 var ändå fullt rimligt. Med argument tillväxt och att pengar var gratis. Och det finns inget alternativ. Ja, det gäller ju så länge pengar är gratis. Och bolaget växer väldigt snabbt. För det första kan ju bolaget tappa tillväxt. Det brukar alltid ske desto större det blir. För det andra kan ju pengar börja kosta igen. Vilket det har gjort nu. Så man ska liksom inte låsa fast sig för mycket i det som gäller just nu skulle jag säga. Utan mer vad över tid brukar vi säga. Marginaler över tid eller vad är förutsättningarna över tid för ett bolag? Och det här är ett långsiktigt. Men det där var också, för då kommer man tillbaka till det där att ni säger att man måste skapa sin uppfattning vad man tycker att det är värt. Och det där är ju en jättebra grej att ta med sig faktiskt, att skapa dig en uppfattning om vad du tycker att det är värt. Och sen... Och det är nyckeln i hela filosofin. Hela filosofin går ut på att försöka ha en uppfattning om vad det är värt och så köpa när du ser att det kostar mycket mindre på börsen än vad vi tycker att det är värt och sen sälja när det är rätt värderat. Sen har vi sett att själva modellen i sig gör ju ofta att vi, när det blir dyrt på börsen så ligger vi med ganska mycket likvider. För att då hittar vi ingenting att köpa. Och när det är ras så hittar vi massor att köpa och då har vi jättelite likvider. Så det där blir liksom ganska bra över tid att liksom mängden likvider i firman växlar med börssvängningarna fast kontra då. Sen har vi haft tur någon gång. Vi hade ju en kraftig uppgång på börsen och ni kommer ihåg precis innan pandemin kom som inte hade någonting att göra med pandemin överhuvudtaget. Men som våran smala lycka så kom ju börsen in i någon väldigt sån manisk period där förlängt tomtenisserally. Och det var ju jättebra för oss och vi satt ju på massor med likvider. Sen var ju pandemin piss naturligtvis. Men för oss så vi tappade ju vi var ju med på det vi hade kvar men vi hade ju jättemycket likvider. Det hade ju ingenting att göra med att vi hade någon idé om att det skulle komma ett jättejobbigt virus och disrupta precis allting utan det var ju maximal tur. Så eller ni höll er till modellen. Men vi höll oss till modellen och just då så hade inte det hänt så hade vi suttit ganska tungt investerade in.
Men då hade vi definitivt hamnat mycket mer i det läget som Ola pratade om innan, att vi hade sålt grejer för att köpa annat. Vi fick ju till exempel äga Bahnhof, ett sånt där bolag som vi alltid följer för att vi tycker det är så himla fint bolag, men det är alltid lite för dyrt för oss. Helt plötsligt så får till och med vi köpa Bahnhof, var ju jättekul ju. Så det var skoj. Men det, så visst, vi har väl haft lite tur i det där också, men det är nästan otäckt just nu hur bra det där har spelat ut för oss. Att när vi har tyckt att fasen, nu vill vi sälja för allting når sina värden, då har det sen kommit en nedgång där vi har kunnat fylla på igen då. Men hur mycket, vi får hålla på i 10-15 år till, och är det precis lika bra då säger jag då är vi så. Då är den så bra. Ja, men jag menar, här pratar vi då om styrkan i det här då, om ni följer modellen, därför drabbas ni inte heller av det här FOMO då. Nej, det skulle jag säga. Men det måste ju finnas några svagheter. Value traps har ni ju nämnt. Absolut. Ja. Och det är ju det vi oftast åker på. Ja. Om vi åker på smällar så är det ju verkligen value traps. Ja. Det vill säga någonting ser väldigt billigt ut, men det ska vara billigt. Och det händer ju, det är det som oftast händer när vi har fel. NGS är ju ett sådant exempel som vi har tagit i podden, det vill säga historiken var bra, det såg väldigt lågt värderad ut, men historiken var inte alls representativ för framtiden. En klassisk value trap. Du köper något som ser väldigt billigt ut på historiska data, men framtiden är betydligt sämre. Ja. Så det är ju det vi åker på mest, skulle jag säga. Pandora tog upp i podden också, tror jag. Smyckesbolaget. De hade en jätteframgångsvåg och sen började det gå sämre, men det såg ju fortfarande billigt ut. Men det gick ju bara billigare och billigare. Sen vände de också. Men G5 har ju varit en sån. G5 Entertainment, ja. Och Enea också. Och det är en kombo. Vi är ju tittar väldigt mycket i historiken. Så när bolaget, som i Eneas fall, egentligen bytte lite verksamhet, men var egentligen inte för svårt för oss. Så vi fattade inte riktigt det. Utan vi la alldeles för stort värde i deras historiska. Och så överläste vi en vändning som helt enkelt inte fanns där. Så vi, och det är ju väldigt trap. Ja, vi tolkar in någonting för att vi är, och då är jag ska säga, vi är väldigt vi tittar ju otroligt mycket på historik ju. Ja. För annars så, vi använder historiken för att gissa framåt. Jag kan ta ett lite annat, om du var klar. Ja. Ett lite annat case där också, Net Entertainment. Där vi har ett bolag med en fantastisk historik. Som helt plötsligt började bli billigare. På grund av att tillväxten sjönk. Och vi köpte, men tillväxten bara fortsatte bromsa in. Det vill säga, det var inte alls billigt. Det såg bara billigt ut på historiken. Men det var ett jättebra bolag. Jag menar, vissa bolag kan man ju tänka, men varför köpte de det? Det var ingen fantastisk historik. Men historiken var okej och det var svinbilligt. Men det finns också de här casen där det har varit fantastisk historik och sen köper man när det är P17. För man tycker det här alltid värderas till P40. Men det är en inbromsning som gör att det kanske landar på P8-10 sen. Liksom. För att knyta ihop den säcken så är det intressant att Evolution kommer ju löst ut Net Entertainments aktieägare genom att lägga ett aktiebud. Så de kunde lösa in sina aktier och få Evolution-aktier som gick upp massor. Men nu är Evolution Gaming i precis samma situation. Att det ser jättebilligt ut om man tittar tillbaka. Men frågan är hur det kommer att se ut framåt. Ja, var landar man sen? Och där har vi haft massa diskussioner internt och Ola är ju som sagt lite bränd av Net Entertainment. Ja, jag blev bränd, ja. Det är just den situationen. Är vi där igen? Så att säga? Samtidigt, jag är mer benägen att köpa bolag som växer med 10% per år och har gjort under lång tid när de är en tillfällig svacka än ett bolag som har vuxit med 40% och haft P40. För jag menar, det är mer orimligt att de kommer tillbaka till 40% tillväxt än att ett bolag som har haft 10 går ner till 5 och sen kommer tillbaka till 10. Det är mer sannolikt på något sätt. För det är inte så jobbigt att nå dit. Ja, att ta sig upp för den uppförsbacken. Nej. Men sen tänker jag, det där liksom enskilda bolagsfall, och det är bra att ni lyfter upp det för alla gör misstag. Och just att vad kan vara de där fällorna även om man håller sig till en specifik modell. Sen tänker jag sådana lite större resonemang kring världsutveckling. Om man tänker under den poddens tid bara så, jag menar, även om ni brukar säga att ni lämnar makron dit och liksom allt det här. Men jag menar överlag branscher och så. Finns det någonstans där ni har gått bort er helt när ni har haft en tanke på något som har varit svårt. Vi har ju pratat väldigt mycket kontraktstillverkarna i podden som alla har lyssnat på, som vet om.
Och här var det ju väldigt svårt när man fick den här komponentkrisen. Du hade bristen, du kunde inte leverera komponenter. Samtidigt var det en hög efterfrågan. De här bolagen gick fantastiskt bra. Kunderna la jättelånga order. Det som visade sig sen var ju att kunderna la ju så långa order för de visste ju inte om de skulle kunna få ta upp komponenterna och då ville man lite före. Sen så vek marknaden och bolagens orderingång gick ju ner då, dels för att marknaden vek men även för att det var så stora lager. De effekterna var ju fruktansvärt svåra att se igenom. Ja, liksom också från utsidan att se och även för dem, tror jag. Ja, men definitivt för bolagen också. Ja, visibiliteten i marknaden var ju väldigt svår. Tittar man på de prognoser som bolagen gav så stämde inte de heller. Och det är här också att bolagen vet inte alltid heller. Vi vet inte allt, bolagen vet inte allt. Så man ska vara liksom sund skeptisk alltid. Vi hade något härligt möte. Marcus sitter i Stockholm så vi har Teamsmöte varje dag så att vi connectar lite. Och jag vet någon gång där, nu kommer jag, vilket bolag var det som ökade från 6 till 12 månaders visibilitet? Ja, det var Kitron. Ja, och det liksom togs emot som väldigt, väldigt positivt av många. Ja, vad skönt. Och vi var lite olika där. Borde inte bli väldigt, väldigt rädda nu. Så här snabbt ska det inte gå. Om man har tyckt att 6 månader har varit lite knepigt, plötsligt tycker man att 12 månader vet vi nu. Det var ju en varnings... Det var ju en jättestark... De har ju fått backa ur det där. Det intressanta var att då la kunderna så långa order så tyckte de att vi kan nog förlänga det här. Ja. Men nu har de gått tillbaka igen och sagt att det är ingen idé vi lägger på 12 månader för vi vet inte. För då börjar man ju liksom lite undra att vad är den där visibiliteten. Så det var ju en omvärldsfaktor som var väldigt svår för sig. Sen tycker jag inflationen var fruktansvärt svår. Vi har ju inte haft inflation på hur många år som helst. Det hade ju inte bolagen heller varit med om. Så tar man en sån långa kontrakt. Det har ju alltid varit tryggt med långa kontrakt. Det blir ju jättedåligt för de som inte hade KPI-klausuler i kontrakten. Så helt plötsligt förlorar de pengar på sina långa kontrakt. Så då gick det från då gick det från säkra intäkter till att det här var en risk istället. Det var ju ganska svårt utifrån att ha koll på det. Samtidigt lagervärden när inflationen gick upp. Vi såg Byggmax till exempel när timmerpriserna gick upp mycket. Men då fick de jättefina vinster där för att de hade lägre inpriser i lagret än vad de hade utpriser, så fick de en lönsamhetsboost. Det kanske inte var självklart och de kanske inte var 100% tydliga med exakt hur det funkar heller. Och då blev det tvärtom sen när inflationen sjönk, de hade höga lagervärden och priserna gick ner. Så det är jättesvårt i många fall att identifiera vad är underliggande och vad beror på de här andra faktorerna. Ett tydligt paradigmskifte som har skett under de senaste 10-15 åren är ju också omsvängningen i detaljhandeln. Från butiker till e-handel. Det är ju ett sånt där, en bransch som verkligen har påverkats av ett paradigmskifte. Och jag hade väldigt svårt att se hur det skulle slå mot H&M till exempel tidigt. De växte ju bara genom att öppna antal butiker i världen. Och sen 5 år senare så ville alla att de inte skulle öppna några butiker. Alltså liksom, så att det är klart det händer saker. Då gäller det väl att så fort som möjligt ändå ta åt sig av det där. Och fundera. Ibland så är det också en fluga. Det vill säga man tror att det är ett paradigmskifte. Man säger att nu ska alla ha elbilsladdare och det är de bolagen man ska investera i. Men sen 3 år senare så ska ingen ha det. Så att det gäller att skilja de riktiga paradigmskiftena som kommer vara bestående mot de som inte är det. Men e-handeln har ju verkligen fått fotfäste och H&M har ju på något sätt försökt anpassa sig. Enligt det. Men det har ju förändrat deras verksamhet ganska mycket på 15 år. Men om jag tänker då liksom, man talar mycket just sådana trender och elbilar och föråldrande befolkning och allt möjligt. Så screenar ni någon gång den vägen eller ni tar alltid andra vägen? Alltså, vi sätter oss ju alltid i bolaget och sen tittar vi ut. Och det är så vi får in inom omvärlden. För omvärlden i sig, det går inte att hitta vettiga investeringar den vägen. Alltså enligt oss i alla fall. Det finns säkert de som är mästare på det. Då får man höra med dem hur de gör. Men vi ser inte hur det ska vara möjligt. Men däremot om vi sätter oss i ett bolag och vi är jätteintresserade av risk. Då måste vi ju titta på vilka är de stora trenderna som påverkar det här bolaget. Liksom i vilken typ av ekonomisk miljö mår det här bolaget bra. Vilken typ av skuldsättning kan det här bolaget ha
när vi får den här typen av osäkerhet i räntor och så vidare. Så då blir vi väldigt intresserade, men då sitter vi ju i ett visst bolag, i en viss bransch Redan och tittar ut. Ja. Så jag tänker just den här er process då man knyter ihop säcken här ändå, att ni sätter alltid era filter och de ska passa in där. Sen tackar ni nej till väldigt mycket och sen tar ni in omvärldsanalysen i det. Men ni börjar inte med det att vilka trender har vi nu och så vävar vi runt trenderna. Och sen, nej, precis. En viktig poäng tycker jag, och det är det här med att bolagsledarna själva inte såg vad som skulle hända. Och det är ju att det är inte så lätt. Nej, ingen kan förutspå framtiden. Nej. Och då kommer man in i det här med risk och diversifiering. Ja. Vi tycker verkligen att man ska ha en diversifiering, det vill säga att du äger ett antal olika bolag. Så att om du får fel i ett case så ska det inte radera hela portföljen. Det finns ju de som säger att du ska ha koncentrerad portfölj och du ska bara ha ett par case och du ska lära allt du kan om dem. Men det går inte att läsa allt man kan om dem. Det är lite survivorship bias, det vill säga att man hör bara om de som har lyckats med det här som har gått jättebra för. Men vi tror verkligen på att du ska ha en diversifiering. Sen ska du inte ha 50 bolag eller 100, Men just det här mellan branscher. Då. Ja, det är mellan med. branscher också. För att inte stå och falla med en viss trend som du hade fel på eller vad det råkar vara. Precis. Det där. Ännu lite så här avslutande, nu har vi fått massor med information här, mycket kommer upp som diskuteras. Vi har diskuterat många grejer som ni brukar tala om i podden också. Så här. Men en sak, ni är ju väldigt populära och en av orsaker, eller vad tror ni själva? Varför är ni så poppis? Ja, jag vet inte. Vi pratar ju om bolag. Det var ju inte riktigt jättemånga poddar som gjorde det från början. Vi är väldigt konsekventa med det. Ja. Jag tror vi har ett väldigt tydligt upplägg. Ja. Jag tror folk har... Vi pratar lite om oss själva och lite om världen också. Ja. Vi har ett ganska avslappnat samtal om investeringar och aktier. Och förhoppningsvis är vi inte kaxiga och dryga, utan vi försöker vara... Ja, man ska vara väldigt ödmjuk och det försöker vi vara. Så att jag tror ett avslappnat bra samtal om investeringar som många ändå känner att det är en strategi som funkar. Det måste jag ju säga som trogen lyssnare, och jag tycker att det här har ni lyckats väldigt bra i, och just det där att ni är er själva och det här som vi talade om här tidigare. Det som jag tänkte säga. Jag tänkte säga det, vi pratade om vad vi har för förebilder och så. Kom inte in på det riktigt då, men alltså, de vi har som förebilder är ju de som inte tar sig själva på allt för stort allvar. Alltså människor som inte kan skoja om sig själva och om det man håller på med. Ja. Då är jag rädd att man är... Ja, antingen har man inte fattat eller så är man precis på gränsen till sin förmåga någonstans och måste lägga all sin energi på att försöka. Och då vet jag inte riktigt om det är det jag vill ha, utan jag vill ju att man fortfarande ska kunna slappna av och känna att det här är ganska kul och inse att gud vad man kan ha fel. Ja. Och så att, och man är ju bara människa. Så sådana vill ju vi vara också, för jag tror att de som vill lyfta här alla är sådana som nog kan se på sig själva och inse att man är bara människa och så. Ja. Och det är ju definitivt vi också. Jag hoppas att man förstår det. Vi tycker nog att vi är ganska duktiga på investeringar, men vi är ju väldigt ödmjuka inför att det finns andra som är jätteduktiga, som har helt andra idéer, metoder, andra upplägg och som lyckas kanon. Vi har lyckats ganska bra med det här och vi tror också att det är ett sätt som kan funka för fler kanske. Och också det här att inte, för det många jobbar med koncentrerad portfölj och så här, att vi har ju en lyx att vi kan jobba med det här på heltid. Så det är också något jag alltid vill lyfta fram, att det är helt okej att ha en portfölj som är passiv för dig så att säga. Alltså du jobbar med någon form av fonder eller du köper investmentbolag och så här. Och sen har du några bolag så att du kan ha kanske 10, max 15% i de bolagen för att inte ta så mycket risk. För det är vissa som känner att ska jag vara på börsen, då ska jag ha mina pengar i aktier. Och då ska jag ha 100% i aktier, för annars är jag inte riktigt där. Och det är ett jättefel tänk. Utan börja med att växla in lite grann i aktier och se, funkar det här? För har du ett liv liksom med heltidsarbete och fritidsintressen och familj och sådär, så det tar ganska mycket tid det vi håller på med. Och ska det vara roligt så får du anpassa hur många bolag du kan hänga med på. Jag tror också att när man väl på riktigt inser att pengar inte är allt, det kommer kanske med ålder också lite, jag vet inte. Men när man verkligen inser det på riktigt,
då tror jag man också blir en bättre investerare. Alltså, det är klart det är viktigt, men det finns så mycket annat i livet som är viktigt. Vissa känner jag säger det bara när de åkt på en rejäl förlust. Då säger de att men pengar är ju inte allt, va? Ja. Men jag tycker man ska tänka på det. Det är verkligen inte allt. Ja, Det skapar frihet och så, men det är absolut långt ifrån allt i livet. Så. Men just det här mänskliga och sen det här som ni har så mycket visdomsord och många citat också. Ja, det är inte bara våra. Nej. Nästan aldrig. Nej, men De flesta har vi något snott. Ja. Det. i något skede så gick ni väldigt konsekvent igenom så här olika citat. Ja. Och jag menar just det här att när tidvattnet drar sig tillbaka och sen hade ni hade ju liksom badshorts också. Har ni dem mera? Nej. De tog ju slut. De tog slut fort. Men vi hade dem till försäljning. Ja. Kommer det några nya sådana? Vi får se, de var ju populära faktiskt. Ja, det var men vi får nog vänta några år nu så de som köpte första varet hinner slita ut dem. Så släppa igen. Men sen har ni en annan sån här, jag kommer ihåg ett sådant avsnitt liksom, om jag tänker så här råd framöver till andra och just sådana visdomsord och sånt. Så, i ett avsnitt talar ni om det här, att den här skämsgarderoben som man har, den borde man ta en utrensning ur, liksom att det är lite något sån här, men att ibland borde man göra det med portföljen också, att folk borde bara sätta sig ner och liksom rensa ur den där skämsgarderoben. Och jag känner ju lite så här att, oj gud, nu när jag lyssnar på er igen, hur fiffiga ni är, att jag borde liksom rensa ur, jag borde liksom köra det där i skämsgarderoben. Gör det. Det är sjukt svårt för många. Ja. Men ibland, sälj av bara om du känner att varför har jag det här? Ja. Varför ligger det här? Ja. Kan du inte förklara det och liksom, du känner att det är inget bra bolag, jag vet inte vad värderingen ska vara, jag bara äger det liksom, utan anledning. Slentrian. Sälj. Och sen köper du något som du verkligen tycker är ett bra bolag till en rimlig peng. Ja, att de pengarna kan jobba bättre än någon De kan jobba. Alltså, Ja. det är det, jag tycker alternativkostnaden tänker inte tillräckligt många på. Utan den där aktien ligger och tar upp en plats i din portfölj. Ja. Nej, men det där är bra. Det var ett bra råd. Och det är ju liksom Alternativ också, har du en portfölj som du sover dåligt över, då är den fel. Ja. Då ska den säljas och köpa en annan. Ja, Du ska men inte så- förlora sömn över investeringar. Nej, men that's a given. Man kan inte förlora sömn. Men Nej. jag menar att man skäms lite i något hörn och säger, den gamla koftan borde jag gjort med. Ja, men då sälj bara. Men det är också så att det finns ju det här med att du ska inte liksom riva upp blommorna och vattna ogräset. Det är ju väldigt många som gör det. Ja. För du vill, jag säljer först när jag break even. Eller jag köper lite mer nu för att vi tjänar tillbaka pengarna i den här aktien. Det är ju fel tänk. Ja. Köp aktier som är starka istället. Och köp mer i dem och sälj de som har gått dåligt. Men det är fruktansvärt svårt att göra det. Vi kan säga så, aktien vet inte vad du har betalt i alla fall. Nej. Utan att Och den bryr sig inte om det. och den bryr sig inte om det heller. Nej. Utan, nej. Den är inte sentimental. Nej, den är Man inte- ska- nej. Ja. Ja, men den här koftan, en anledning till att den hänger ofta är väl att man tyckte att jag köpte den och så använde den bara en gång, den var ganska dyr. Ja. Så för ofta är så jag vill, Det kommer något tillfälle. Men nej, Nej. bort med den. Se om du kan få lite betalt för den i alla fall. Kanske du kan köpa bra med 3 koftor och köpa en ny som faktiskt passar eller man vill ha. För ofta är ju de här aktierna, det är ju de som är på rött ju Ja. också. Inte nog med att de bara är där, utan de är ju också, man tänker att jag måste, ännu värre det Macke är inne på, jag köper lite till. Så att då får jag ner min snittkostnad där, så kanske jag kan få upp den på svart. Ja. Vänta inte på det, utan sälj den och köp något som du förstår. Och, Men också sånt som kan prestera bättre. Ja, det är ju den. Liksom, jag menar, även om det inte är på rätt, jag menar, det skulle kunna gå bättre. Jag menar, spelar man inte tillräckligt bra i laget så ut och in. Ja. någon som är, Jag tycker det förenklar hela processen. Tror jag. Om man tänker så att man byter det mot något som är bättre. Istället för att bara tänka att ska jag sälja det här? Nej, men fundera på om det finns något bättre. För Ja, jag tror en bättre det blir lättare då Ja. att sälja faktiskt. Du kan ju ställa mot ett annat alternativ. Ja. Är det här bolaget verkligen bättre än det här? Kommer du fram till, nej det är det nog inte. Ja, men sälj det och köp andra. Det finns så många bolag. ja, det finns så många. Ja, det är bra. Icke sentimental. Ja, Yes. Nej, men nu då, de här citaten. För det är ju... Yes. Ni har ju så många bra. Och skämsgarderoben och allt möjligt annat. Och kan inte sitta och titta, eller också sådana grejer som ni kan inte sitta och skapa oss en bild över världsläget. Där man tittar ut genom fönster och alla möjliga sådana här grejer. Som ni, men, favoritcitat här alltså nu. andra Oj. citat är ju alltid bäst. Vem ska... hur många själv har man myntat egentligen? Det är inte många. Nej, Nej, men nu får ni ta ett favoritcitat. Okej. Nej, men det är väl, alltså det är de här allra mest basic, men det är ju liksom be greedy when others are fearful, be fearful when others are greedy. Så det blir ju Buffett igen. Att, Det är guld, det är Buffett, ja. och det hänger ihop med att vet du vad du tycker saker är värt, då
då kan du handla. Och får jag bara dra ut någon sekund till här, så det var ju där vi satt i pandemin när det var panik, och det vi hade på börsen då gick ju ner rejält, 25%. Ja, 40 tror jag nästan. Det vi hade i alla fall. Ja, och då pratade vi om det och sa att är det här liksom slutet för världen som vi känner den nu? Eller kommer liksom massa människor vi känner dö och så? Ja, då är ju inte det stora problemet om vi råkar trycka in pengar i bolag som kommer gå bra om det här ändå inte blir så illa som alla tror. Ja. Så att det gäller ju att ha liksom, vet man vad man vill och basera det på det bolagen gör och hoppas att jorden går inte under den här gången heller. Då kan man vara girig när andra är rädda. Men sen också tvärtom, när de andra verkligen bara springer, var inte rädd för att sälja då och ta hem pengarna en stund, och för din chans kommer igen, för det där varar inte. Det kan vara länge, men det varar inte för evigt. Just det. Då får man spela golf, brukar vi säga, eller paddel kanske, under tiden. Jag har egentligen Howard Marks. Han har ju sagt att if you avoid the losers, the winners will take care of themselves. Och det är liksom lite våran tes här. Om du inte förlorar på en massa aktier så kommer det förmodligen gå bra. Liksom, om du lägger bort alla dåliga bolag och bara koncentrerar på de bra, så löser det sig självt. Då behöver du liksom inte jaga den här sista kronan eller det här som alla säger är hett just nu. Koncentrera dig på att försöka undvika allt det dåliga istället. Just det. Inga dåliga koftor in i garderoben, utan bara så här välpresterande. Ja, det finns så mycket bra citat, men som ändå sammanfattar vårt sätt att attackera börsen är väl ändå: you don't have to be smarter than the rest. You have to be more disciplined than the rest. Tumma inte på dina regler. Det är mycket viktigare än 200 IQ. Liksom. Buffett har väl sagt once you're above 100 IQ. Det har ingenting med det att göra, utan det handlar om att vara disciplinerad och följa sin strategi om den visar sig funka. Så disciplin. Ja. Osentimentalt och disciplinerat. Tusen tack för att ni kom. Alldeles underbart att ha er här. Tack. Tack.